gå morgonsnapparen? Ja, ska vi det? Ja. God morgon. Det är inte riktigt morgon, okej. Okay, den är typ 11, kvart i 11 klockan. Och det är dags för en tävlingsvlogg med denna bruden. Ja. Vi ska till Lidköping och hoppa en lätt B och en lätt A. Fortsätter att mjukstarta året lite innan det blir dags för Meris 2B igen. Som sagt, klockan är ju 20 i 11. Och vi ska åka drygt om kanske 20 minuter något. Alltså det var lite på hur snabbare med i Lidköping. Jag har på morgonen nu, ja, förutom att jag tog in snappan och badat henne och grejer, gjort i ordning stallet. Sen har jag packat ut vilket transporten och haft att göra helt enkelt. Men ja, vi ska köra igång alldeles strax och dra iväg till Lidköping. Det finns inte så mycket mer att visa här eftersom jag är klar med allting. Ungefär. Jag glömde kameran hemma så att mamma fick ta med den och därför kunde jag inte filma någonting från liksom själva morgonen. Men jag kände att det har ni sett så många gånger så alltså, vem bryr sig liksom. Så att ja, vi kör igång den här dagen och den här vloggen. Eller vad säger du snappan? Ja, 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 en nick på den. Där, nu är det dags att åka. Jag bara släcka lampan. Sen drar vi. Här har vi minst lera här. Så det är så mycket lera, det spelar typ ingen roll att man har badat. Det blir ändå smutsigt direkt när de kommer ut. Tackar snappan. Så. Let's go. Ja. Hej då. Ja. God morgon. Jag tror att han skämtade först. Vi ska ut i skogen. Ja, det var roligt. Han skämtade. Här kommer vi att stå i en lerpö. Ja, han såg säkert att vi hade fyrhjulstryck. Det funkar. Kör in. Ja. Ett. Två. Tre. Fyra. Så tillbaka. Sväng till fyra och fem. Fem. Fyra är vanligt. Tillbaka sväng på femman. Ja. Sex, sju, åtta och mer. Sen båget till nio. Tio. 11, 12 B. You don't forget your first love. We were young and wild. We were up all night. You don't forget that summer sun 2009. We were feeling high. And I got drunk for the first time. I thought I was cool. I thought I looked smooth in your eyes and tried to so damn high, we could touch the sky. Drunk on love, drunk on your lips, a feeling I will forever miss. And I got drunk for the first time. I thought I was cool. I thought I looked smooth in your eyes and tried to
first love. We were young and wild. We were up all night. Och så var det dags för största första starten för dagen, en lätt B, A0, alltså två faser. Snart var lite småtjafsar i början, lite väl taggad och ville inte komma fram i rätt galopp, utan bara korsa. Och jag kände att jag vill inte börja rundan i kaos. Så därför kände jag att nej, vi tar det lugnt, gör en ny fattning, hinner andas och så bara kör vi. Snappan var faktiskt förvånansvärt fin. Jag och hon blir lite småstudsig och lite korsig och sådär. Men det blir hon typ alltid. Och det går åt rätt håll med att få bort det. Men överlag, över dagen så var hon faktiskt väldigt fin. Orkade samla sig fint till hinder. Hon... Eller jag fick fram henne utan att hon kanske blev superstressad eller jätteknäpp efteråt. Hon liksom tog det väldigt bra alltihop. Hon tittade inte på någonting, inte vad hon brukade det. Men ja, hon spände sig inte till. För hon tog liksom allting med ro och lyssna. Och var väldigt kvick i benen och hängde med på svängarna. Så jag kunde verkligen svänga lite i båda klasserna, vilket var kul. I lätt B nu här efter kombinationen så började omhoppningen och jag satsade inte jättemycket. Jag provade att ta in lite på svängarna, men det var ju lätt A som var vår viktiga klass den här dagen. Så jag kände för att nej, alltså jag ville liksom inte förstöra den eller vad man säger, utan jag kände nej, men vi tar lätt B som det kommer. Vi svänger där jag känner att hon är med. Jag sliter inte, jag drar inte. Vi svänger så som det går och så tar vi det lugnt och bara kör igenom här, får en bra känsla och förhoppningsvis då är felfria inför lätt an. Vilket vi också var. Vi kom 3 utanför placering, men det är jag jättenöjd med, för det skiljer bara några tiondelar från att bli placerade. Jag vet spåret. Before you I just felt nothing. I didn't dare to take risks. Now we be staying up all night. We don't have to sleep cause we're crazy in love, yeah. Oh, even if we start to fight, we know we can work it out, baby. Ooh, you make me wanna shout out the top of my lungs. You make me wanna jump when you tell me to jump. You make me wanna love like I'm 20 years young. With you I'm not the same, with you I'm not. Och så var det dags för snappans andra start, en lätt A, bedömning A0, alltså omhoppning från start. Även till denna klassen kände snappan väldigt fin, hon har lugnat ner sig något så att hon var lite mer samarbetsvillig kanske, eller lite lugnare på distanserna. Och även denna klassen så kändes hon väldigt pigg och alert och snabb uppe benen och sådär, vilket var väldigt skönt. Även fram till räckorna, för att vi kom i tajta lägen, vilket har varit ett av våra stora problem. Även kombination med räcke in brukar vi, eller inte räcke in, räcke ut brukar vara ett litet problem för oss, just för att hon får så,
När hon kommer in här i tvåspråkskombinationen så tänker hon att hon har jättemycket plats. Och vilket hon då inte har. Men det är att hon kortar sig för sent och då får trångt ut och ofta river då för att hon har mindre respekt för räcken. Men den fick riktigt väldigt fint, vilket var väldigt kul. Här som hon kom så tajt på den så fick vi till svängen väldigt bra, vilket var skönt. Jag blev faktiskt väldigt nöjd med rundan och mina svängar. Och vi slutade på en sjätte plats i den här klassen, vilket var väldigt kul för det var ett hyfsat stort startfält. Så det var väldigt kul att den ändå räckte så pass långt. Jag som ändå tyckte att vi svängde så där väldigt mycket eller liksom gjorde några chansningar någonstans. Klockan är typ 10 nu, strax efter 10. Jag har kommit hem, jag har ätit tacos med familjen. Och nu så ska jag sova. Alltså jag är verkligen sjukt trött. Åh gud, jag ska upp vid 6:30 i morgon igen. Ta ut hästarna som alltid på vardagar. Livet är en fest. Och sen ska jag iväg till skolan. Det är lite sjukt, jag har inte varit i skolan. Eller mina skolrutiner på 4 veckor. För att jag har praktik i 3 veckor och sen sportlov. Så det ska bli sjukt kul faktiskt att träffa alla klasskompisar igen, eller mina, de som går häst ihop med mig. Jättekul, och på tisdag kommer jag träffa alla andra och det blir ju också roligt. Så jag ser typ fram emot det. Jag är ingen skoltjej egentligen, men en månad, det är rätt lång tid utan dem, så det ska faktiskt bli kul att träffa dem igen. Nu ska jag i alla fall sova. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag har inte kollat igenom materialet än, men jag hoppas att det dög. Så får vi i alla fall ha, ni och jag får ha det bäst tills nästa gång vi ses. Hejdå.